Hej, hej! Här sitter jag med min voltmeter, eller kilovoltmeter. I den har jag stoppat ner en liten zinkskiva. Och den här zinkskivan tänker jag fylla på med lite elektroner som jag tar från min fysiklärarfrisyr. Dröja en liten stund, men vi ser att spänningen stiger här sakta medan jag laddar upp min lilla zinkskiva. Och det jag tänkte få illustrera idag när vi har laddat upp den här så att det blir någon effekt. Det är någonting som kallas för den fotoelektriska effekten. Och det här var något som Albert Einstein fick ett Nobelpris för. Han fick aldrig något för relativitetsteorin. Men det här tyckte man var värt att satsa på. Och det kan man ju förstå. Jag vet inte, han också laddade sina zinkskivor med sin fräcka frisyr. Men ja, det funkar ju i alla fall. Snart är vi uppe i 4 kilovolt, hoppas jag. Då tror jag vi ska stanna. Så, det kan duga. Det jag har här, det är en så kallad dark light. Och slår jag på den så ser vi att den ger ifrån sig ett svagt litet violett ljus. Och släcker vi belysningen här i rummet så ser vi att den ger ju ett litet sken. Men vi har också en annan sån här dark light som lyser ännu svagare. Möjligen kan man se att mina små svampfötter här fluorescerar och skickar ut nytt ljus som vi kan se. Men den här lampan skickar alltså ut ultraviolett ljus, som vi kallar det. Vi kan alltså inte uppfatta det med ögonen. Och om jag vrider den här lilla zinkplattan lite närmare den, och så ska vi se om jag kan flytta lampan ännu lite närmare, så ser vi att börjar hända något här nere, va? Spänningen sjunker plötsligt. Och vad kan det bero på då? Ja, jag har laddat upp den med elektroner. Och då måste det vara så att på något vis så försvinner de här elektronerna när jag belyser plattan här med det här ultravioletta ljuset. Och jag hade 2 stycken lampor här. Och den ena gjorde någonting. Den andra verkar inte påverka. Och vi kan jämföra här också. Om jag tar fram min starka arbetslampa här. Den lyser ju väldigt starkt. Men även om jag riktar den rakt emot här, zinkplattan, så får jag inget utslag på voltmetern, va? Utan det verkar vara den här ena av de 2 ultravioletta lamporna. Så inte den här närmaste får jag något utslag med. Men slår jag av den och slår på den andra och flyttar den lite närmare, så ser vi att den sjunker här igen. Så det är alltså någonting som har att göra med våglängden på det här ljuset som lyser, som utlöser den här fotoelektriska effekten. Och vi ska ta och kika lite närmare på det, på ett mer teoretiskt plan. Ja, då ska vi försöka utreda då hur den här fotoelektriska effekten går att beskriva ur ett teoretiskt perspektiv, och om vi kan kvantifiera den på något vis. Och
Den fotoelektriska effekten, den handlade ju om att om vi belyser metallplattor med ljus så kan det ibland hända att vi får elektroner att slås loss från metallytan. Det var lite olika då beroende på vilken typ av ljus det var. Vissa lampor gjorde ingen effekt på voltmetern i vårat försök, medan andra gjorde det då. Och det här är ju någonting som egentligen motsäger teorin om att ljus och elektromagnetisk strålning skulle vara rena vågor. Vågrörelseteorin säger att det inte bara vissa, som i det här fallet då den här gröna, den klarade av att slå loss elektronen och ger den en viss fart då, V1 till och med. Vågrörelseteorin säger att vi ska kunna öka intensiteten hos, hos ljuset och då tillföra mer energi. Så att ljusets intensitet ger då, tänker man sig, mer energi i vågen än om vi har låg energi, vilket ju stämmer. Men det visar sig att den här energin, och trots att vi ökar den med ökad intensitet, så räcker den inte till för att lossa elektroner, som vi gör då med vissa typer av ljus, men inte med andra. Oavsett hur starkt vi lyser med det här röda ljuset så kommer vi inte att få loss några elektroner. Och det är det vi upptäcker då. Ljusets intensitet har ingen betydelse för om elektroner frigörs eller inte, utan bara våglängden. Och därmed då också frekvensen, de är ju förknippade med varann via ljusets hastighet då, att C är lika med F gånger lambda. Så minskar vi lambda så ökar vi F, det vill säga frekvensen. Och inte nog med det, utan lyser jag med kortare och kortare våglängder, så lyser jag här med ett blått ljus. Då visar det sig att den elektron som frigörs av det ljuset, den kommer att få en högre hastighet än med det gröna ljuset. Då skulle jag lysa med violett ljus då, som har väldigt kort våglängd. Då sticker elektronen iväg och har en hastighet som är ännu större då. Och de här är ju då förknippade med de här frekvenserna. F3 för det violetta ljuset, F2 för det blå ljuset och F1 för det gröna ljuset. Och det som är speciellt då för det här röda ljuset är att den har då en frekvens som är för låg. Den är lägre än F0, det vi kallar gränsfrekvensen. Gränsfrekvensen för den fotoelektriska effekten. Så har vi ljus då med frekvens som är lägre än F0, då får vi inte den fotoelektriska effekten och vi får inga fotoelektroner. Men när frekvenserna är högre, som i de här andra tre fallen, då, så får vi fotoelektrisk effekt. Elektronerna sticker iväg med högre och högre hastighet ju högre frekvens vi har. Och det vet vi nu, det visste man inte då. Men det man precis hade tagit fasta på, det var ju det vi pratade om förra lektionen, där vi nämnde något som kallades för Plancks kvanthypotes. Så här formulerade vi den, va? Och den hade ju att göra med den här ultravioletta katastrofen, att vi behövde förklara den också på något vis. Och det gjorde Planck genom att införa den här hypotesen som säger att den elektromagnetiska energin överförs alltid i någon typ av paket, energipaket. Och deras energier är då proportionell mot frekvensen hos den här elektromagnetiska strålningen. Och proportionalitetskonstanten, den kallar vi nu idag då för Plancks konstant. Och den har man bestämt med hög noggrannhet innan vi då för ett par år sedan gick över till att ha en massa som inte bestämdes av kilogramprototypen i Paris. Utan vi definierar numera massa utifrån Plancks konstant. Precis som vi tidigare har definierat tid, vad en sekund är utifrån ljushastigheten, så definierar vi nu vad ett kilogram är utifrån Plancks konstant. Som vi då har givit det här exakta värdet
som står här. Och det är ett väldigt litet värde, 10 upphöjt till minus 34. Så att de här energipaketen, även om frekvenserna är höga, så kommer energipaketen att ha väldigt små energier då, var och en. Och energipaketen går tillbaka egentligen ända på Newton. När han studerade ljus så ansåg han att ljuset faktiskt var kvantifierat i någon typ av partiklar. Han var väl inte helt säker på om de hade massa eller inte, men han tänkte sig ändå det, men fick då mothugg av Hooke och en fysiker som heter Huygens. Och de två visade att ljuset hade vågegenskaper då, och därför så gick man över till att tänka sig att det var det som gällde. Fram till nu då, i början på 1900-talet, där man går tillbaka till den tanken att ljuset verkar faktiskt ha också någon typ av partikelegenskaper då, i och med att det kommer i de här små energikvanta. Newton kallade det för korpuskler, och idag så kallar vi det för fotoner då, att ljuset överförs som en elektromagnetisk vågrörelse, men med fotonerna som energikvantum som transmitterar energin då. Och utifrån den här kvanthypotesen då kan vi ställa upp lite mer teori kring hur den här fotoelektriska effekten går till. Och om vi nu ritar här våran metallplatta en gång till, och så tänker vi oss att vi nöjer oss med en våglängd här då på ljus, och vi har någon frekvens. Och vi antar att Plancks kvanthypotes stämmer då, vilket innebär att det här ljuset har en energi då som ges av frekvensen multiplicerat med Plancks konstant. Och det man tänker sig händer här då när ljuset stöter på metallytan. Vi har upptäckt att den skjuter iväg då elektroner i alla möjliga riktningar. Och lyser vi med en viss typ av ljus, så tänker vi oss då att de här hastigheterna som de åker iväg med är samma, men de kan ju vara olika riktade. Och det innebär ju då att de här elektronerna, de kommer ju få en rörelseenergi, va? Eftersom de har en hastighet. Och den rörelseenergin kommer ju från den fotonenergi som vi hade i ljuset. Men det är ju också så att det finns något som vi kallar bindningsenergi. Så att när elektronerna sitter fast här i metallplattan, då är de bundna till atomerna i materialet. Och det betyder att vi behöver även tillföra någonting som vi kallar för arbete då. W0 betecknar vi det. Och vi ska skriva upp här lite grann vad våra beteckningar betyder. Vi kommer ihåg att vi hade F0 här som var det vi kallade gränsfrekvensen. Den frekvens som vi åtminstone måste nå för att få några elektroner att lossna från metallen. Och sen har vi då W0, utträdesarbetet. Alltså det arbete som fotonen egentligen måste utföra för att lossa elektronerna från bindningarna till metallen. Och sen har vi då naturligtvis EK som är rörelseenergin. Rörelseenergin hos de fotoelektroner som vi får då. Och det här är ju intressant, för att det vi tänker oss då, det är ju att energin som fotonerna bär med sig, det vill säga H gånger F, den ska ju räcka då både till det här utträdesarbetet W0 och rörelseenergin som elektronerna får. Och om vi nu utgår från att frekvensen här är någonting som vi kan mäta. Och Plancks konstant, den hade ju bestämts av Planck ur den här våglängdskurvan, Planckkurvan för temperaturstrålande föremål. Men vi ska inte tänka oss att den är känd i det här
scenariot, utan Plancks konstant tänker vi oss är okänd. Varför då då? Ja, skulle vi kunna bestämma Plancks konstant på något annat sätt än bara med hjälp av svartkroppsstrålningen, temperaturstrålningen och det han gjorde där, då styrker ju det så att säga teorin för att kvanthypotesen är sann. Så här tillämpar vi kvanthypotesen i ett annat sammanhang och så ser vi om den ger samma resultat på Plancks konstant. Då skulle ju det vara en bra korroborering av den hypotesen, att den stämmer. Det här utredningsarbetet också, det har vi heller ingen koll på. Så de är okända för oss. Men det vi skulle kunna tänkas bestämma, det är ju rörelseenergin hos de här elektronerna. För vi har ju hållit på en del med elektroner vid den här tiden. Och det har ju vi gjort också i laborationer. Vi vet hur vi hanterar elektroner. Vi vet vad de har för laddningsmängd till exempel. Det gjorde ju Millikan försök om i början på 1900-talet. Och vi hade ju också bestämt massa till elektronförhållandet i försöket som vi har gjort på laboration. Så att vi har ju lite koll på hur vi ska hantera elektroner som rör på sig. Och ett sätt att betrakta dem då, det är att om vi skulle ställa upp i det här försöket ytterligare en liten elektrod en bit bort. Inte någon lång bit bort, utan det här vill vi dessutom innesluta då i något evakuerat, som man säger, glasrör, det vill säga det ska vara lufttomt så att elektronerna inte stöter på någonting annat än de här elektroderna. Då kommer ju åtminstone vissa elektroner att nå fram till den här andra elektroden. Och ju fler elektroner som når fram dit, desto större negativ överskottsladdning får ju den där. Och det innebär att vi kommer att bygga upp då mellan den här som får färre och färre elektroner kvar och den som får fler och fler elektroner kvar ett elektriskt fält, va? Som då är riktat från plus till minus, som då kommer att ge varje elektron här en bromsande kraft. Så nu rör sig plötsligt de här elektronerna i ett elektriskt fält och kommer då att falla fritt och bromsas upp. Och det betyder att de här som rör sig i sidled, de kommer ju böja av i parabler i det här fältet. Och de som rör sig vinkelrätt här, de kommer att bromsas in mer och mer. Så de kommer att ha mindre och mindre rörelseenergi kvar när de kommer fram till den här andra elektroden. Och till sist så har det elektriska fältet då blivit så starkt så att ingen elektron kommer att nå fram till den andra sidan här. Så när det elektriska fältet har blivit så stort, då skulle vi ju kunna bestämma faktiskt hur stor rörelseenergi en sån elektron har som precis tog sig över. Om vi kunde bestämma den här fältstyrkan. Och vi kan faktiskt bestämma någonting ännu bättre än fältstyrkan bara genom att koppla in en voltmeter mellan de här elektroderna. Och mäta då hur spänningen kommer att stiga mellan elektroderna. Allt eftersom vi bygger upp med fler och fler elektroner på den här sidan. Men till sist så kommer den att sluta stiga. Därför att vi når någonting då som vi kallar för bromsspänningen. Den spänning som precis behövs för att bromsa in en sån här frigjord fotoelektron. Och då vet vi ju att spänning, det är ju också förhållandet mellan just energi och laddningsmängd. Och i det här fallet så har vi ju känd laddningsmängd då. Det är ju elektronladdningen. Och den energi som elektronerna har innan den börjar bromsas av fältet, det är ju just den här kinetiska energin då, som den får i den fotoelektriska effekten. Vilket ju faktiskt ger oss en väg in till rörelseenergin. Vi kan alltså bestämma rörelseenergin om vi löser ut den ur ekvationen som produkten av bromsspänningen och elementalladdningen. Så om vi gör lite plats här och så skriver vi in så vi har beteckningarna klara för oss. UB står alltså för bromsspänning. Och bromsspänningen, den kan vi ju mäta enkelt. Och
ger oss då en möjlighet att bestämma rörelseenergin. Och som sagt, frekvensen, den kan vi mäta. Och då har vi en ekvation med två mätbara storheter och två okända storheter. Och det här brukar vi kunna lösa antingen med ekvationssystem. Vad skulle det innebära? Ja, det skulle innebära att vi skulle behöva göra åtminstone två stycken mätningar av frekvens och rörelseenergi för att kunna bygga det ekvationssystemet och lösa ut de två okända. Men vi ska faktiskt göra någonting ännu bättre. Vi ska betrakta de här två okända storheterna som att det finns ett samband mellan dem. Och vi tänker oss då att de saker vi kan mäta är våra variabler. Så att rörelseenergin kommer att bero av frekvensen. Alltså vi skulle kunna rita en graf över det här. Som då har rörelseenergin på y-axeln. Och frekvens på x-axeln. Och sen kan vi stoppa in då. Utifrån att vi mäter frekvenserna och vi mäter bromsspänning som då ger oss rörelseenergi för olika frekvenser. Så kan vi se då till exempel att i det här första fallet där vi hade fyra olika färger, varav den röda med längsta våglängden inte hade någon fotoelektrisk effekt alls. Därför att den låg nedanför den här gränsfrekvensen F0. Den fick alltså inga fotoelektroner, det vill säga de elektronerna har ingen rörelseenergi, va? De sitter fortfarande fast i metallskivan. Men det gröna ljuset, den var lite högre än gränsfrekvensen och gav därmed våra elektroner lite rörelseenergi som vi då kan mäta med hjälp av den här bromsspänningen och sen sätta in på y-axeln i den storheten. Och det blåa ljuset med ännu högre frekvens, den hade då ännu högre rörelseenergi. Och det violetta ännu högre. Och det visar sig då att fram till gränsfrekvensen så hamnar vi på ingen rörelseenergi. Men därefter så beter sig det här linjärt. Vilket vi ju kan se också om vi skriver om den här ekvationen som vi har. På den formen då där vi löser ut rörelseenergin som vi har på y-axeln som vår beroende variabel. Och skriver då h gånger f va, minus w0, jag får subtrahera den. Så ser vi ju faktiskt att f som är vår x-axel ska jag multiplicera med en konstant h. Ja, det är ju då helt enkelt lutningen hos den här linjen. Och W0, vad är det för någonting? Ja, det är ju någonting som om vi tänker oss att vi förlänger den här linjen bakåt motsvarar skärningen med y-axeln. Så Plancks konstant blir lutningen hos den här linjen och utträdesarbetet blir y-skärningen. Så genom att göra ett antal försök då så kan vi ta upp såna här rätlinjiga samband och bestämma lutningen för att få Plancks konstant och var den skär y-axeln då för att få utträdesarbetet. Och det här gjorde man och det visade sig att lutningen här stämde bra överens med vad Planck kom fram till utifrån Planckkurvorna. Och det visade sig också att om vi belyser olika metaller då kommer de att ha olika gränsfrekvenser därför att de har då olika utträdesarbeten. Så en annan metall kanske vi måste komma upp i högre frekvenser innan vi får fotoelektrisk effekt. Men sen visar den då samma linje, alltså samma lutning åtminstone. Den här kommer ju skära längre ner, den kommer alltså motsvara ett högre utträdesarbete. Och en tredje metall kanske vi får att visa fotoelektrisk effekt redan vid den här röda punkten. Men den kommer sen då att kräva Plancks konstant i energi, ytterligare energi för varje hertz. Så vi får samma lutning även på den linjen. Så de här linjerna motsvarar olika metaller
som då har olika svårt att få att släppa loss sina elektroner. De har olika mycket bindningsenergi som de måste upphävas med ett utträdesarbete. Så det var den fotoelektriska effekten. Och vi ska avsluta med ett räkneexempel också. Med ett diagram som visar resultatet av ett sånt här försök att bestämma Plancks konstant. Man har belyst någon metallplatta av någon typ med ljus med varierande frekvens. Och sen mätt upp vilken bromsenergi som behövs för att bromsa in de frigjorda elektronerna. Och det motsvarar ju den här energin som vi kan mäta då med voltmetern. Och utträdesarbetet är det som efterfrågas och Plancks konstant. Så det är ju precis det vi pratade om nyss då. Och det vi ska notera här då, det är ju till att börja med att bromsenergin här är ju angiven i en enhet som är elektronvolt. Så då gäller det att komma ihåg vad det var för någonting. Och då så säger vi att enheten elektronvolt, det är ju den energi som krävs för att lyfta en elektron genom ett fält med spänningen 1 volt. Det är en väldigt liten energimängd och den är lämplig att använda då när vi håller på med händelser på atomnivå och enstaka elektroner. Och vi kommer ju ihåg då att spänning är förhållandet mellan energin och laddningsmängden. Så i det här fallet då så är ju laddningsmängden elementalladdningen, vilket betyder att energin blir ju produkten av spänning och elementalladdning. Och just i det här fallet då så säger vi att vi vill ha ett fält med spänningen 1 volt, vilket betyder att energin är lika stor som en elektrons laddning. Vilket betyder att en elektronvolt är helt enkelt lika stor som elementalladdningen, men enheten blir då joule. Så det är det som är omvandlingsfaktorn när vi ska räkna med den enheten. Men tillbaka till försöket då. Vi ska alltså göra 2 saker här. Vi ska börja med att bestämma utträdesarbetet. Och om vi kommer ihåg då så var det ju så enkelt att utträdesarbetet är y-skärningen i den här typen av graf. Så det är den här punkten vi måste titta på. Och läser vi av där, då kan vi säga att W0 nu då, som vi betecknade den med, är ungefär 2,3 elektronvolt. Och skulle vi vilja veta vad det är då i joule, då skulle vi behöva multiplicera de här 2,3 elektronvolten med elementalladdningen 1,602 gånger 10^-19, så får vi svaret i joule då. Vilket visar sig bli ungefär 3,7 gånger 10^-19 joule. Och här går det ju bra att svara egentligen med vilken enhet som helst. Visa bara så att ni minns hur man gör de här enhetsomvandlingarna. Och Plancks konstant, den bestämmer vi genom att titta på lutningen då. Så det är linjens lutning. Vi skriver helt enkelt att H här blir då inte delta Y genom delta X, utan det blir ju någon sorts delta E då, eftersom vi har energi på Y-axeln, och delta F eftersom vi har frekvensen på X-axeln. Och här behöver vi ju välja 2 stycken punkter, och en har vi redan markerat. Det är ju den här skärningen med Y-axeln där vi har frekvensen 0. Men sen kan vi kika då på den här punkten. Och den visar sig ha frekvensen 1 × 10^15 hertz. Så skillnaden i frekvens mellan de två, det är ju 1 × 10^-15. Och hur stor är sen skillnaden då i energi? Ja, den där är strax under 2. Läser man av noga så visar det sig att den är ungefär 1,83 tror jag, elektronvolt. Och då ska vi subtrahera den här negativa minus 2,3. Utträdesenergin då. Och subtrahera någonting positivt, det blir ju en addition, va? Så de här läggs ihop till 4,13 elektronvolt på
en gånger 10 upphöjt till 15 hertz. Så enheten här blir nu då elektronvolt per hertz. Vilket inte är någon riktig standardenhet då i SI-systemet. Så att vi kommer att omvandla de här och vi skulle kunna dela också 4,13. Det här innebär ju att jag får en 10 potens med negativ exponent minus 15 och enheten är fortfarande elektronvolt per hertz. Och vill jag göra om det då till joule sekunder som är enheten för Plancks konstant. Då får jag återigen då multiplicera med omvandlingsfaktorn som är elementalladdningen 1,602 gånger 10 på minus 19. Och då kommer enheten att bli joulesekunder då istället. Och räknar vi på detta så visar det sig att vi landar på ett värde som är ungefär 6,6 gånger 10 upphöjt till minus 34 joulesekunder. Vilket då är ganska nära det tabellvärde som vi har. Så,